Viktor Claesson 2-1 mot Rio Ave idag. Vad är din analys av matchen? Ja, det är väl en match med två olika ansikten. Tycker vi styr fullständigt fram till de gör 2-1. Första Alex spelade jättebra och nästan inga boltar på bra offensiv också. Sen börjar vi bra andra också, men sen får de det 2-1 målet och efter det så får de energi och kan vi göra 2-2 också, så då är vi glada att vi kan få med oss 2-1 ändå. Varför är ni bättre idag då, tycker du? Nej, men jag tycker alla var väldigt taggade från start. Jobbade hårt och vi var fokuserade. Och då blir det ofta bra om alla är taggade. Vad var det mest utmanande att möta det här portugisiska motståndet Rio Ave då? Det mest utmanande? Ja. Nej, men de spelar inte så svenskt. De är mer bollskickliga och så fort man lämnar en lucka så hittar de den och kommer till lägen. Så det gäller att man jobbar hårt och täpper till alla luckor. Nu åker ni ner med en 2-1-ledning till Portugal. Hur ska ni spela för att lyckas behålla den? Ja, ungefär som vi gjorde i första halvlek, tror jag. Täppa till ytorna och förhoppningsvis vara lika effektiva och kunna göra några mål. Vad tror du för matchbilden nere då? Vad kommer skillnaden vara? De kommer väl ha ett annat självförtroende i och med deras hemmaplan. Men vi ska visa att vi är lika bra på bortaplan och jag tror att det kommer bli en bra match. Till sist, hur nöjd är du med din egen insats idag? Ja, bra första halvlek, sämre andra. Men det var bra överlag ändå. Ja, Janemian, 2-1 hemma mot Rio Ave i det första av två möten. Hur går dina tankar efter den här matchen? Jag är väldigt nöjd med första halvlek. Sen så gör de lite byten. De ändrar i sin uppställning lite grann och spelar med en tydligare droppande forward eller en tia då, och får ett annat tryck på oss. Samtidigt så tröttnar vi. Och de får göra 2-1 på en fast situation. Sen har vi tur vid en situation innan där också. Men ser man över hela matchen så tycker jag ändå det är rättvist. Vi skapade så mycket i första halvlek så att jag tycker nästan vi borde ha gjort ett mål till. Och vi hade en plan att komma runt på kanterna och göra och komma med inlägg hårt bakom eller mellan deras mittbackar. Vi hamnade där några gånger och Roddan har ett läge, Prodell har något läge och så att jag tycker vi kan ha förvaltat det lite bättre kanske. Men 2-0 kändes ändå bra, 2-1 okej, vi leder halvtid. Chansen finns fortfarande, vi lever. Vad var det framförallt i första halvlek som du är nöjd med? Ja, framförallt jag tror första 17 minuterna så har vi väldigt få misstag. Vi spelar bollen i backlinjen, vi spelar upp till rättvända mittfältare och vi sågar oss igenom deras linjer hela tiden och vi hotar också djupled emellanåt. Så att framförallt att vi har etablerat ett bra passningsspel med god rörelse, det såg väldigt bra ut och det var länge sedan jag såg att vi var så här bra. Mm. 1-0 målet då, en riktig delikatess där Viktor Claesson kämpar sig fram, får ut bollen till Johan Larsson som står in den till Prodell. Mm. Vad tänker du kring det målet? Ja, det var det vi hade pratat om innan, att de är ju väldigt bra i sitt försvarsspel. De nollade Benfica bland annat och de har inte släppt något mål alls i år. Så att vi visste att de var väldigt bra i sitt försvar. Men de svagheterna som vi såg, det var ju inläggsspelet och snett inåt bakåt och över deras första block. Så det var skönt att det gick hem. Sen tycker jag att vi är starka på fasta situationer. Vi har gjort mycket mål där. Det var det som tog oss hit bland annat. Så att, och det var också en högre hörna. Så att, det var kul att det också gick in. Och andra målet där, alltså hur uppfattade du det? Det var lite svårt att se vem det faktiskt var som var på bollen sist. Nej, jag såg inte det heller, men Nej. Jag tror det var Mobeck. Det var Mobeck sist, ja. Men det är en bra variant som ofta går hem. Mm. Och jag tror det handlar väldigt mycket om att man vill komma in med fart i ytorna. Och där den höger hörnan så tvingas man komma med fart. Så att, och möter man då ett zonförsvar och kan lura bort sin bevakning så är det bra fart under fötterna och så kan man komma upp med fart i luften. Redan nu är det en vecka kvar till returmötet i Portugal. Vad tror du att det kan bli för en matchbild där nere? Det är så mycket. Nu har vi precis fått det här resultatet med oss. Och det är två halvlekar kvar. Mellan här så ska vi spela mot Halmstad. Så att det är lite... Nu är det Halmstad som gäller så får vi se då.
hur vi ska göra. Vi är ju inget lag som parkerar bussen direkt. Vi har inte den typen av spelare som kan som vi kanske kan spela bara på resultaten. Vi måste ha olika anfallsvapen, tror jag. Men vi får sätta oss ner här under morgondagen, alla ledare, och prata igenom hur vi ska göra, vad vi ska göra, vilka spelare vi ska använda och så vidare. Så att det är ett väldigt tufft schema för oss. Jag tycker det är en faktor som syns idag i andra halvlek, att vi tar slut. Och det är inte så konstigt med det spelschemat vi har haft. Det är inte bara nu i augusti det är tätt, utan även juli har varit tätt. Så att jag har väl muttrat om det förut, men det är så i verkligheten. Och vi har inte 25 fullgoda allsvenska spelare, utan vi har en mindre trupp, och nu har vi två skador också. Så att det tar lite på materialet. Då säger jag i alla fall grattis till segern med 2-1 mot Rio Ave. Nu satsar vi på Halmstad borta på söndag, och så återkommer vi om bortamatchen i Portugal. Yes. Tack igen. Tack.